Men kan man verkligen resa bort från alla andra? Är det inte farligt? Men vi vill ju vara för oss själva. Det är ju de andra, alla de andra som drar oss bort från varandra. Alla de andra. Vi vill ju bara vara tillsammans. Med varandra, ensamma någonstans. Vi vill ju bara vara ensamma någonstans. Där vi kan bo. Där du och jag kan vara ensamma. Tillsammans. Ensamma i varandra. Men får vi vara ensamma då? Någon kommer ju liksom att vara här. Någon kommer ju att komma. Det är bara vi som är här. Det är ju ingen annan här. Och där är havet. Ingen kommer att komma. Och havet är så vackert. Och huset är gammalt. Och havet så vackert. Titta på hur vågorna vältrar sig upp över alla de runda stenarna. Ingen kommer att komma. Jag känner väl på mig att någon kommer att komma. Nej, vi är ensamma. Vi känner ju ingen alls. Det är bara huset här och sen havet. Det är någon som är här. Någon kommer att komma. Jag vet att någon kommer att komma. Nej, vi är ensamma här. Äntligen är vi ensamma. Vi ville ju resa bort någonstans. Det bestämde vi ju. Och sen gjorde vi det. Och nu är vi här. I det här huset ska vi bo. Det sa vi. Nu är vi här. Nu ska vi bo i det här huset. Och där är havet. Så stort och fint. Jag har ångrat mig.